Nackdelen med att publicera ett träningsprogram är att man måste följa det. Det blev väl inte riktigt så den här veckan kan vi väl konstatera. Mest för att jag dras med den där förkylningen fortfarande. Men det har varit en hyfsad träningsvecka får vi ändå konstatera så här på söndag kväll. Efter att jag precis har kört 90 minuter på Swift. Alltså Swift. Vilken grej det är. Det är så bra. Herregud, som småbarnsförälder hade det inte gått att köra Vätternrundan utan Swift. Jag har dessutom ockuperat min dotters rum här nu. För att genomföra dagens träningsprogram. Jag tror jag skelar lite också efter jag tränat. Det blir så när man sitter 90 minuter på och stirrar rätt in i en dator i ett lite för varmt rum där det blir jättemycket imma. Vad gör man inte för att genomlida Vätternrundan? Det är så sjukt att man betalar pengar för att göra det här också. Det är ju inte bara anmälningssyft som kostar, det är Swift kostar ju. Jag köpte en ny trainer, kommer säkert köpa en ny cykel, berätta inte för min fru. Jag har ju mest ont i rumpan att cykla, liksom sammanfattningen. Jag antar att det är en vanesak och alla säger att det är en vanesak att man ska köpa en ny sadel och så vidare. Men det är ju inte superhärligt där bak så att säga. Än i alla fall. Vi får väl säga det här ändå, trots semi-dålig träning får vi väl ändå konstatera att det här är första riktiga träningsveckan inför Vätternrundan. Och nu är den gjort. Jag vet inte ens hur många dagar det är kvar till Vätternrundan, men det kommer ju en vecka till nästa vecka. Det kommer tränas då. Vi får återkomma helt enkelt med exakt hur många dagar det är kvar. Och för att fortsätta den här, det kommer göra mindre ont i rumpanresan, så är det ju fantastiskt om ni klickar på prenumerera om ni inte redan gör det. Det kommer bli hela vägen in till Vätternrundan. Det är min starkaste ambition att vi ska träna och videologa hela vägen in så att säga. Så klicka på prenumerera eller subscribe beroende på om ni har YouTube på svenska eller engelska. Så syns vi nästa vecka.